Den där var lite svag. Den här kanske. De har inte lagt tillbaka fisken där. Tänkte att de kanske hade lagt... Aj. Blixtstöd under, magiska under. Då har vi en till. Jag vet ännu inte riktigt vad man får utav dem där. Den var nära. Den var nära. Inte att jag blev träffad av blixten, utan mer att jag hann precis aktivera min vad heter kite, drake om man säger så, igen. Jag vill prata väl med dig då. Bara ja. Aktivera den. Ja, ja, ja. Nu fick vi en... Hur ser jag? Rewards. Ah. Goodbye. Jo, nu ska vi... Hi. I'll be right with ya. Dimitri, den store. Ah. Åh, vi kan lägga en till häst. Tack. Är det någon som håller på och tränar? Han bara försökte slå henne också. Will you cut it out? I found this ore deposit. I will be the one to bust it open. Those gems will be mine. The rain making my hands all slippery. I can't get a good grip. Otherwise the rock will be dust by now. Let's make... if you can break this ore deposit in one strike, I give you all the gem that came out. Okay. One strike. Then. One strike. One opportunity. Oh, come on! How? You used your brain muscle. Get nice. Pick it up, man. Yeah. Innan hon inne stjäla någonting. Det var kvar en sidequest. Är det där verkligen den närmsta... Där är lite ved och flint igen. Då har vi en till korok som vill komma till sin kompis. Struntar honom för stunden. Kör shrinet här. Det är väl det sista vi gör den här streamen. Då har vi ändå fått ihop 3 shrines. På min lilla teststream så här med nya burken. Du. Nej, en till sån här liten pruttiluttigt. Ja, Proving Grounds, The Hunt. Jag fick en träpinne. Och sen kan vi ta den. Nej. Så ja. Oh,
Tror jag. Vi använder honom för att distrahera. Hade vi vetat det så hade vi satt självklart med bättre... Fick vi som bows, som arrows. Ja... Vi ser... Damn. Sköst om man kan sätta ihop saker jag spelat helt. Han hade ju en jättelång träpinne. Åh nej, nej! Det här. Yes. Nej. Stop poking me. No. Min approach här var helt fel. Helt fel. Last save. Jag har för mig att det var rätt bra quick saves i det här spelet. Så att det är safe. Vi, typ, vi får börja i början här. Så. Okej. Okay. Vi tar den först. Och så bara... Okej, vi behöver, för att kunna aktivera den så behöver vi ta den här lilla träpåken ändå. Vi bara se. Hur smidigt som helst. Nu ska vi skicka in honom. Distrahera. Se hur det går. Om man hittar till fenor. Sådär. Onward, my friend. Det är hunt. Kvar nu. Han är helt förvirrad. Han bara, varför åker taggen mot mig för? Jag vet inte vad jag ska göra. Vad ska jag göra? Oj, aj. Det gör ont. Okej, okay, jag kanske skulle ha stått kvar här ute och gömt mig. Okej, okay, det finns mer saker där uppe. Aj, aj. Sluta, hallå, leave me alone. Min approach är helt fel i den här. Kan ni bara typ lämna mig fred? Jag vet precis vart jag ska nu. Det där var ju schysst. Här nu. Fick jag lite andrum nu. Oh shit, nu börjar de kasta sten på mig. Auchi. Den gör. Okej,
släpper ner han. Oh, jag low battery. Kolla här nu, kolla nu. Vad gör han? Kolla här. Oh yeah. Oh yeah. Oh yes. Boom. Okej, det där var ju den bästa maskinen jag någonsin har byggt. Han är som en robotmaskin och bara springer och dödar. Alltså det är en T-1000 det där. Aj, aj. Nu, kolla. Undrar om de kan döda en sån där. Jag tror att de kan göra det faktiskt. Jag har fått upp en till där nu. Yes! Och så vänder han sig om och tar en tredje där nu. Åh. Nej, han lever. Aj, aj. Så, tredje. Det här, bygga en sak som får göra jobbet åt den. Artificiell intelligens. Undrar om jag lyckas bygga en till någonstans, eller? Tror vi på det? Jag är rädd. Där kommer min första kille. They're still alive and going for it. No. Yes. Poke him! Poke him! No! Du, jag trodde vi var vänner. Tydligen funkar det bara ibland. Nu ska ni hjälpa mig att även döda den sista killen här. I alla fall du ska göra det. No, hey! No! Run away! Aj! Vad gjorde jag sådär för? Har vi något? Egen vapen, där. No! Fan, jag blir död! Oh, shit, vad jag höll på att bli så jävla lack. Det var bara schyssta robotar som dödar åt den. Död! Så var jag. Ah, det var nära. Det var nära. Det var nära min död. Det var nära dödens död. Jag vill bara testa om de var farliga eller? Du, no. Det är rätt intressant ändå att de hjälpte mig kraftigt sådär. Vad får vi nu för något spännande? En. 36. Jaha, ytterligare en shrine klar då. En av typ alla
150 stycken eller vad det är i det här spelet. Alldeles för mycket shrines i det här spelet. Alldeles för mycket så här små trials, bla bla bla. Battle tip. Yes, jag vet inte vad vi ska ta vägen nu riktigt egentligen sådär. Ja, vi har ju jättemycket att göra så, men jag funderar på. Är det en. Jag vill ju hitta sådana, inte shrines just, utan jag vill hitta de här hieroglyferna. Det är lite det jag känner att jag är lite ute efter. För vi har ju mot det fjärde templet. Eller. Liksom. Hieroglyferna. Ska vi se rätt håll kanske är jättebra att springa upp. Jag ska inte klättra upp oss. Nej. Kanske smartare det här famsammanhanget att bara åka upp dit. Så att vi liksom får en liten utsikt och kan glida ner dit. Om det är en hieroglyf där nere. When the night falls, skeletal stall monster will emerge from the ground, still vigilant. De kommer upp från ingenstans och slår den. De petar på den. Igorsson Shrine. Då ser vi åt typ på rätt håll här nu. Precis, det är en shrine där nere. Nej, inte shrine, en hieroglyf. Hej kista, ge mig någonting fint. Okej, okay, nice, tack. Då drar vi dit då. Vi kan landa här och få lite bättre stamina depå här, så att vi inte. Vad är värsta virven? Vi har ju någon. Vart är vi nu nere? Oj, nej. Ja, virven är det här nere. Jag tyckte bara att det såg så. Kom igen, smutsigt. Kämpa på. Måste vi falla ner lite. Åh, vi ser. Dit ska vi. Precis de där frukterna jag ville åt till. Och därför flög så där. Och sen nu när vi har landat, då är det så här, okej, var är hieroglyferna?
Lite längre bort. Lite längre bort. Jag vet inte ens om vi behöver göra de här hieroglyferna för att kunna varva spelet, om man säger så. Men det stod faktiskt main quest. Det är därför jag håller på med dem. Eftersom det var... Impa som requestade det. Så får vi se en liten story-trudelutt här då. Balla, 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 balla! Tjena, tjena Limpa! Hur är läget då, Limpan? ダウルドの先ほど伝令がゲルド砂漠でも最後の村が攻め落とされたと。これ以上魔王軍の侵攻を防ぐことはできません。分かっている。元凶である魔王は私が止める。ラウル、もはや魔王は そなた一人で止められるものではありません。 Oh, det är bra, tack. しかし, そなたは一人ではない. Bra. Fälla. Gerudo, Goron, Zora, Rito の 族長人 Zelda. そしてもちろん, 私もここにいる. みんなに見せたいものがある。あ、それハムの。なんでよ。Man spoiled för mig. Du måste ducka. Taggade på sommar i Sverige. 2 veckor till. Sen skulle just ja, du skulle komma till Sverige vid midsommar där ju. Du skulle missa Final Fantasy 16, så var det. Alltså, det här är bara en hieroglyf som jag tagit. Grilla billig potatisan. Mina no chikara o. Norrlands guld. Det är nice. Det är nice. Nu ska ju bli upp mot typ 25 grader här nästa vecka. Och sånt där pratar de om typ. Det är inte geten det, va? Du. Du är inte King of Light. Bara så du vet. Memories have been added to the... Så. En, två, tre, fyra, fem hieroglyfer jag har tagit. Nej, goat is god. Man hör det man vill höra. Det är tydligt med din selektiva hörsel att det är så väldigt tydligt vad det är. Goat och Zlatan på topp. Precis. Så frågan är ju nu, jag tänker bara för framtiden, jag tänkte runda av det här nu då ändå, är att
om vi ska verkligen arbeta oss hela vägen ner så här. Jag tänker att här lär ju finnas all low battery. Ja, du har gnällt det. Det är fjärde gången nu. Kanske en sån här hieroglyf. Hieroglyf. Då är det i alla fall några. Då har vi hittat typ fem till ungefär. Om vi tar den här vägen så här. Och här nere, om det är som i Breath of the Wild, så finns det ju typ någon sån här bananer eller palmfrukt eller något sånt där som var fruktansvärt bra healing. When Zlatan cries, I cry. Om man säger så. Och så ska vi köra den. Det är ju fjärde templet då. Men det är lite utav den där, Dragon Tears. You have 6 geoglyphs left to investigate. Det är liksom de jag är ute efter. Ska jag köra The Death, tycker du? Jag har ju kört lite The Death. Jag har ju bra gear därifrån. Jag har gear därifrån. Jag har ju min ficklampa outfit här. Där är min gear. Där är min outfit. Jag har ju bara kört templet där. Jag har inte gjort så mycket. Jag har inte gjort så mycket här uppe heller egentligen, mer än plockat när jag sett liksom, jag kommer dit. Bara där har vi en shrine. Nu tar vi det liksom. Som här borta har vi mer shrines också att ta liksom. Det finns en shrine där också. Det finns någon shrine där inne. Det finns ju någon shrine på bergknallen här någonstans där typ som vi såg när jag åkte ner. Det finns så mycket. Det finns så mycket att göra. Men jag tänkte att du ska försöka hyvla av storyn hyfsat sådär bra då. Det är så skönt att se. Jag använder 1% av min processor när jag streamar nu. På den andra använder jag 20%. Det har hänt en del. Beautiful. Ja. Men hur som helst. Jag rundar av det här nu. Så. Vi fortsätter vid imorgon. Får vi kolla om hur ljudet var på den här streamen sen då, när jag spelat in allting. Här har vi The Lost Wood som vi säkert ska till sen. Och sen har jag så mycket sidequests överallt att göra. Så, men ni får ha det fantastiskt bra allesammans. Ja, nu kommer streamen sluta lite mer abrupt, för jag har ingen så här liten ensin. Då har inte jag fixat till en outro ännu. Så ni får ha det bra allesammans, så syns vi in the next stream, vet du, imorgon. Så ni får ha det bra allesammans. Ta hand om er. Nationaldag. Game on!